det är galet hur bra skolan är, to be honest. Om man tänker på personal i receptionen och i köket, och alla är fruktansvärt trevliga och bemötande, och det är fantastisk mat. Så helheten på liksom skolan och internatet är helt fantastiskt. Hej, jag heter Kevin Axelsson, går metall och silversmide, andra året. För 3 år sedan så kom jag på att jag ville jobba med något kreativt, något inom hantverk. Och jag tyckte alltid om smycken, så jag valde att gå en helgkurs i silversmide. Och för att testa på och känna att det var riktigt roligt. Så då började jag bara googla runt egentligen och se vad det finns för utbildningsmöjligheter. Och så kände jag väl att högskola var inte riktigt där än, tror jag. Och så har jag hört så mycket om folk som går på folkhögskolor. Och då, det fanns inte så jättemånga i Sverige att välja på. Jag tyckte väl att den här lät som den bästa. Så då sökte jag hit. De förväntningar jag hade, eftersom jag inte visste så mycket om vad silversmide var. Men jag tänkte väl att jag vill sitta och göra saker med händerna. Och jag vill sitta i verkstaden och göra det jag gjorde på den där korta helgkursen. Och det är ju precis vad man har fått göra. Särskilt med tanke på att verkstaden är öppet 24/7. Mm. Så vi kan gå dit när vi vill. Och får man ett infall sen på kvällen och känner att shit, jag kom på den här idén nu, jag måste bara starta. Då är det bara att gå dit och köra liksom. Så det var väl de förväntningar jag hade egentligen. De uppfylldes ju, och sen mer därav av att vi har lärare som man kan gå till och som man får lite mer en personlig band med. Det är en ganska liten klass och sådär, så ja, det är riktigt bra. Framförallt hela internatdelen, och för jag har bott på internatet i 2 år, och som gemenskapen man får med att man går tillsammans, man äter i matsalen tillsammans, och man har alla de här kompisarna nära hela tiden. Jag tror aldrig man kommer ha det så här enkelt som man har det nu. Att du får lunch och frukost och bor runt med alla dina kompisar samtidigt som du bor precis jämte verkstaden där du spenderar större delen av din tid. Så det kommer jag att ta med mig. Just hur helheten var väldigt fint. Just nu har vi projektarbete. Så man skriver en liten planering, kan man väl säga, av vad man vill göra inom sitt projektarbete. Och då har jag valt att jobba med, det är lite svårt att komma på, men vi gick på stranden och hittade en massa strandfynd. Gamla träbitar ungefär, typ från rötter och sådär, som var väldigt wonky och såg väldigt spännande ut. Så jag utforskar lite och jag kan kombinera dem med metallen och till exempel göra broscher och berlocker och ringar. Det är kul att man kan utforska andra material också. Så nu är det lite trä. Har man något intresse för, eller ett sug för att skapa någonting kreativt och göra någonting praktiskt med händerna, Då tycker jag garanterat att man ska söka. För att vill man bara göra det eller prova på det, då finns det inget bättre ställe än att göra det här. Så